Och välkommen till vecka 27 av Gravidvecka för vecka med mig, Jonathan. Och mig, Emma. Vi ska åka och fira påsk hos mina föräldrar. De har en sommarstuga en liten bit utanför Göteborg på en ö som heter Tjörn. Och det väcker rätt mycket såna här härliga, mysiga känslor hos mig i alla fall. För att jag är ju nästan uppvuxna där ute och det är bara så här sommarboende. Så att vi brukar flytta dit på somrarna och då öppnar de alltid upp runt påsk och runt såna här typ. Ja men runt påsk brukar man väl ändå så här. Ja men du vet, ta ut utemöbler och få lite vår, nästan lite sommarkänslor. Så vi ska åka upp dit och bo där på dagen. Det var en sån liten stuga utanför huset precis som vi flyttar in i. Så att det känns jättemysigt. Sen har vi 5 år i förlovningsdag då. 5 år sedan. Vad är din ring? Men jag får inte på min ring nu. 5 år, shit vad tiden går fort. Skojar eller? Sjukt. Man tänkte så här att, jag är ju lite så här att man skulle gifta sig typ 2 år efter förlovningen. Men vi fick ju Novali istället. Vi fick Novali istället. Ja. Så det får väl bli lite längre fram. Vi får spara på det. Eller? Det har hänt lite för mycket saker så här, med lägenheter och hus och barn och grejer. Så att vi har inte riktigt kunnat prioritera att gifta oss faktiskt. Nej. Sen så fyller du ju år på söndag också. Så det är ju mycket samtidigt nu. Påsk och förlovningsdag och så fyller du 20. 27. 27 år, älskling. Det förmodligen vi firade mig när jag var 25. Ja, just det. Kommer du ihåg det? Ja, nu. Ja, och så är du 27 liksom. Snart 4 barns mamma och 27. Det låter inte så gammalt faktiskt. Nej. Eller? Nej. Tycker du det? Själv. Du är 26. Du kommer ju vara... Nej, du men jag hade ju inte räknat med att vara 4 barns mamma och 27 kanske. Men nej, det blir väldigt spännande. Nej, men det ska bli mysigt. Jonathan har planerat någonting så vi ska spendera lite tid bara du och jag. Här åker jag för tjej mig också. Ja, jag vet vad vi ska göra. Men det ska bli jättemysigt. Jag ser fram emot det jättemycket. Vi ska åka på spa söndag till måndag. Den här veckan så kommer vi packa våra väskor som vi ska med oss. Ifall det händer någonting. Vad ska jag packa med mig? Jag tänker så här, det är klart att man packar med mycket till barn och dig och sådär. Men vad ska jag ha med mig? Liksom? Kalsonger? Ni måste ha sköna kläder. Du får nog ta med all teknik, tänker jag, som man vill ha med. GoPro från ena vinkeln, en kamera från den vinkeln och sen så kan vi ha en sån här liten minikamera också. Nej. Fast man kanske kommer vilja filma. Jag har faktiskt tittat på en förlossning där de tar ut barnen. Oj. Alltså trillingar med snitt. Som vi ska lägga upp här? Nej, det går inte göra. Men det kanske kan vara lite häftigt att ha själv, jag vet inte. Jag kommer ju inte se. Nej, just det. Jag filmar. Alltså. Men jag tänker mer så här, okej, teknik, ja men det är väl typ kamera och mobil. Liksom. Ja, men sköna kläder. Alltså nu tänker jag till dig liksom. Till mig, ja. Men jag tror, som sagt, vi skulle ju ha ett möte med Neo i vecka 29. Så att jag tänker typ att vi tvättar upp alla barnkläder. Och sen får vi lite mer info från dem, vad vi behöver ha med oss. För det kan ju hända att man får så här landstingskläder till barnen. Och då tänker jag väl att man nyttjar det i början. Det är klart. Ja. Och jag vet egentligen till mig, jag hade ju den där sjukhusklänningen på mig sist. Men nu är vi ju där så länge så då vill man väl ha liksom sina kläder sen. Alltså vi kanske kommer vara där upp till en månad, det vet vi inte. Ja. Det kan ju vara allt från en vecka upp till en månad liksom. Ja. Så jag pratade lite om det, men det känns lite sjukt att kunna lämna Novali då en månad typ. För hon kommer inte, vi kommer inte träffa henne typ. Eller? Nej, men du kommer säkert kunna åka lite fram och tillbaka. Ja, det hoppas jag ju verkligen. Ja. Ja, men ni ska få följa med och fira lite påsk och följa med när vi packar lite, vad heter det, sån väska? För det är ju inte, är det förlossningsväska då? BB-väska. Ja. Där, BB-väska. Ge oss också lite tips på vad man kan packa, tror jag. Den kan vara bra. Ja. Vad man behöver. Jag har ett tips till andra föräldrar som ska packa sina BB-väskor. Vadå? Våtservetter. Såna här babyservetter. Aha, det hade vi inte Nej, det får man inte där. Till en vanlig förlossning. Det är det bästa. Våtservetter, det är det enda ni behöver, ingenting annat. Bra tips. Bra tips faktiskt. Maguppdatering. 15.0. Här växer det så det knakar. Vilka 45 nu. Nu är vi framme. Är de här? Alla är här. Den är där inne. Hej. Hur mår du pappa? Jättebra. Här skiner solen. Nu när ni är här mår jag jättebra. Kommer man hit till lite sol och... Det är klart. Har du sett här inne? Jag ska kolla bordet här.
Julian, det här paketet är till dig. Öppna den. Jag kan öppna den till Julian. Ja, ni kan hjälpas åt. Kolla här. Herregud vad lyxigt. Har du bakat, mamma? Här inne så min mamma i köket och lagar mat. Nej, du fixar blommor. Fina. Jajamän. Kan du vinka? Nej, hej. Så. Glad påsk. Glad påsk. Tjusigt. Och här är min bror. Folk säger att vi är ganska lika. Säg hej, Robin. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Och min bror tjej. Luna. Hej, hej. Deras son, Julian. Det här var ju cool. Okej, då har vi varit och käkat lite påsklunch här på sommarstället. Och nu ska vi åka till Skärhamn, tänkte vi, och ta lite gravidbilder. För det är så himla fint väder och vi tänkte att Emma har klänningen med sig, det passade ganska bra att göra det nu. Så nu ska vi göra det här inne på vi, när vi hälsar på. Fint älskling, trivs du? Ja, det är gött. I lilla stugan, soligt, eller nästan lite sommarfeeling här idag när det är så varmt och inte blåser heller. Ska jag visa, nu är det inte bäddat här inne, men jag kan ju visa in lite hur det ser ut. Du skrattar. Varje gång vi kör en house tour eller visning så har vi aldrig planerat för det. Och därför har man inte fixat för det heller. Men här bor ju vi. Och du gör dig fin i fina klänningen. Vackra kvinna. Så här sover vi. Det är inte stort. Men det räcker när vi är här uppe. Där nere ser man havet. Då man ser där nere, men... Jo, det gör man faktiskt. Det är ju väskan också, eller? Ja, det är det. Jag taggar på lite gravidfoto nu. Vad tänker du? Vad är din primära pose nu då? Men jag vet inte, från sidan liksom. Du får inte blåsa åt det här hållet nu då. Nej, du får blåsa åt andra hållet. Ja. Vind, byt håll! Så där, du kommer hem efter lite fotografering. Hur kändes det här, älskling? Var det roligt? Ja, men det var något jag ville göra. Men nu har man ju hoppat på klippor här. Mm. Högravid. Så att, nu är man ganska trött. Jag tyckte du gjorde det väldigt bra, faktiskt. Tack, du gjorde klippor, det väldigt bra. Och sen så åkte vi till lite vass och fotograferade. Mm. Och så lite bryggor och lite sånt där. Mm. Så att, ja, vi fick några bra bilder. Ni lär ju få se dem på Instagram, tänker jag. Jag är glad om det blev någon bra bild. Det blev det. Här är det många bra bilder. Men... De är jätteduktiga, älskling. Ja. Men det är ju skönt att det gjort. Vi ville gärna ta i solnedgången, men det får bli en annan dag. Det får det bli. Mm. Om vi hinner det, innan trillingarna kommer. Annars blir det bra ändå. Det är det egentligen. Orkar jag inte sånt här. Men så tänker man att, så här, men åh, vad synd. Sånt vill man ju ändå ha sen. Mm. Och som jag sa, det här blir vår sista graviditet. Och det vet man aldrig. Jo, men det vet jag. Så då är det också kul att ha sånt gjort. Ja, det är klart. Nu ska vi gå in, möta upp Novali och det lär nog börja laga oss lite middag, tror jag, snart. Ja. Vi var borta ganska länge. Ja. Men då, 2 timmar typ, 2,5 timmar. Och jag ska ta på mjukis, mjukis, mjukis. Så skönt. Ja. Sånt här. Hjälp mig bara. Nu får jag ju hjälpa Emma med numera. I med strumpan. Det är Emma och Novali liksom. Åh, kämpa. Bra. Kan själv. Så, tror jag. Snyggt. Hallå, brorsan. Tjena. Jag behöver ju ställa komma fram lite här. Shit, vad liten du ser ut egentligen med. Ja, men för att du står så mycket längre fram. Det är många som säger att vi är väldigt här. Lika. Var det sugen blivit käk nu, eller? Ja, det ska bli gott med lite mat faktiskt. Vad blir det för gott? Presentera maten. Det blir italienska potatis i ugnen och till det en oxfilé, oj, coleslaw och sallad. God morgon. Så jag hörde att såg att Novali var vaken, så jag får smita in, klockan är 8.
Hej kompis! Hej! Give me five. Give me five. Hej! Godmorgon! Hur mår vi? Hej Nolli! En sak när man är på landet så här med sin mamma och pappa, det är ju att man alltid får ett litet uppdrag varje gång. Det kan vara allt ifrån att göra rent en altan eller fixa med kablar eller slangar eller vad det än är. Men idag så har pappa fått för sig att vi ska fälla det här körsbärsträdet. Så nu ska det ner. Så att, nu har jag varit uppe i det och klättrat upp där uppe och satt en, ett rep. Så nu ska vi dra och pappa kör motorsågen här. Det är alltid lika kul när vi får såna här små projekt. Eller Novali? Ja. Ja, ska vi fälla träd? Bra, snyggfarsan i brillorna. Det ser ut som en riktig skogshuggare nu. Precis. Det här är lite sorgligt nästan. Nej, men det kommer fler körsbärsträd. Ja. Ja, tack. Kolla Novali, det är bara dra. Då ramlar det sen. Det är fina körsbärsträdet. Ja. Det var synd. Det var synd. Det var dags, va? Novis, vad ska vi göra nu? Köpa ett glassströssel på och regnbåge på. Regnbåge på, regnbågsströssel. Köpa glass med regnbågsströssel. Slut! Slut! Norris, du gillar väl inte glass? Jo. Är det? Varför gillar du för typ av glass då? Jag älskar den här glassen. Ja, jag ser det. Vilken härlig påsk vi har haft, älskling. Mm, verkligen. Bara blivit bortskämda med massa god mat och hängt ut i solen och druckit lite öl. Och inte du då, som är gravid. Nu har vi precis checkat in på Sankt Jörgen Spa och ska fira Emma lite här idag. Och då överraskade de med en svit. Hade vi ingen aning om när vi kom in. Så här har vi sovrummet. Och så har vi ett litet vardagsrum här. Och ingången där borta då. Och så en stor balkong här ute. Med utsikt över Göteborg. Där borta. Och så ser det ut här. Så härligt, och det är så fint väder nu också, så det är ju nästan sommar. Vad fan var det? 15 grader varmt eller någonting. Så att det är riktiga sommarkänslor här, så att det är en perfekt födelsedag att fira. Så nu ska vi ner till spat, spa lite, sen är det middag klockan 6 och då ska vi äta lite god trerätters. Och sen ska vi nog bara hänga på hotellrummet då, mysa ikväll och bara njuta av tid tillsammans här nu. Kanske sista gången vi gör någon sån här grej, bara jag och Emma tillsammans innan trillingarna kommer, så det blir superhärligt att få lyxa till det lite. Eller hur, älskling? Mm. Ja, hon är på toaletten där inne. Det var därför jag inte visade toaletten. Så, ni får ursäkta min röst lite. Jag är hes igen. Men det räcker liksom med att jag sover med öppen mun en natt eller att det har varit lite sura uppsättningar, så är min röst helt paj. Jag tänkte att jag skulle visa lite vad jag har packat ner i min babyväska. Och jag har säkert glömt massa grejer. Och jag har säkert med onödiga saker. Men jag hittade en bra lista som jag utgick från. Och sen så får jag lägga ner det sista. När det väl är dags. Jag blir så anfådd när jag pratar. Det viktigaste. Lite snacks. Grejen är att jag kommer typ inte ens ihåg vad jag packade sist. Jag vet att jag hade en väska packad. Och jag var verkligen väl förberedd. Men i och med att det gick så himla fort så tror jag inte att jag använde någonting, typ. Jag vet att jag hade flip-flop med mig. Och nu kommer det ju vara lite tidigare. Då var det ju i slutet av juni. Men jag har ändå med mig flip-flop, tänker jag. Ja, bara ett par sådana Havaianas. Dock kanske det kan vara skönt att ha ett par öppna tofflor som man kan ha strumpor i.
Så jag kanske byter ut dem. Annars är vattenflaska, har jag sett att många skriver. Att det är jätteskönt. Även en sån som bara går att trycka på, så kan man spruta in vatten i munnen. En helt ny pyjamas från H&M bara. En mjuk och skön som jag faktiskt inte tänkte använda innan. Jag hade typ inte tänkt tipsa om det här, men för jag tänkte mer att om jag tipsar om det här, då kommer säkert hela min mage spricka. Men nu har det faktiskt börjat göra det, så att nu kan jag gärna tipsa om det. Men jag smörjer alltid min mage med kokosolja på kvällen. Sån Kung Markattas kokosolja. Alltså den är hur bra som helst. Jag använde den under hela förra graviditeten. Fick inga bristningar. Och då hade jag ändå börjat få bristningar i vecka 18. Och då googlade jag runt och bara, vad ska man använda? Och då läste jag att man kunde ha kokosolja. Så det var verkligen superbra. Det är bara det att alla mina pyjamasar, allting, det känns så, även om man tvättar det, det blir ändå så här oljigt kvar. Så därför känns det skönt att bara en ny fräsch pyjamas som jag kan ha med mig då. Vad har jag med mig mer? Jo, ett par såna här bara biker shorts. Jag tänker att det kan vara lite varmt. Som sagt, jag vet typ inte vad man kommer använda. Jag kanske bara går runt i den här klänningen som man får när man är på BB. Men det kan ändå vara skönt att packa lite mjukiskläder, lite sköna kläder liksom. Och jag tror också att så här, kommer jag bli inlagd tidigare och så ska jag ringa Jonathan och bara, kan du leta i mina lådor och plocka med det här? Då är det svårt att se att han kommer hitta de grejerna som jag vill ha där och då. Så därför packar jag de sakerna och sen det som används det används och det som inte är med, då får jag helt enkelt köpa eller skicka Jonathan att hämta de grejerna. Här är också ett par sköna byxor bara. Det är egentligen ett par pyjamasbyxor. Jag tänker att sköna byxor, sköna kläder, det är väl det man kommer använda. Några amnings-BHR och höga trosor. Köpt från H&M, bara ribbat. Ja, jag har kollat lite vad man kan tänkas behöva efter snitt. Och höga trosor som går över snittet har jag förstått är väldigt skönt. Så är det två amningslinnen. Ett vitt och ett svart. De är från förra graviditeten. En skön kofta som man bara kan slänga på sig över. Pyjamasan typ. Jag köpte också en bara stor mysig tröja i typ XL från Gina. Som jag tänkte också kan vara skön att ha med sig. Och sen har jag liksom inte packat allting i necessären än. Men ja, där är väl liksom jag med torrschampo, deo, tandborste, tofsar. Den här hade jag sist. Nu vet jag inte om jag kommer amma liksom eller hur det funkar. Men den är för ömma bröstvårtor. Så den tar jag med. Och så bindor och sånt får man väl där till en början. Men kanske packa ner lite sånt också. Annars är det typ det jag har packat. Och så ska jag börja tvätta lite barnkläder och sådär. Och packa barnens väska. Men då känner jag ändå att jag har lite mjukiskläder som man kan ha. Ni får jättegärna komma med tips om jag glömt någonting förresten. För det har jag säkert gjort. Men det är en bra början, tänker jag. Tack för den här veckan och för att ni kollade på vårt klipp. Följ oss gärna på sociala medier och prenumerera på kanalen. Nu ska vi njuta av den här utsikten.